Jag heter Anders Zetterberg och arbetar på Cancercentrum Karolinska i Solna. Jag ska berätta om en teknik som vi håller på att utveckla som vi tror har en stor potential inom den kliniska cancerdiagnostiken. Den har sin utgångspunkt från vårt mångåriga intresse kring genetisk instabilitet. Cancercellens genom är instabilt. Kromosomerna bryts av, limmas ihop felaktigt och segregeras ojämnt till olika dotterceller. Så cancercellen har alltså utvecklat en mekanism att skapa en kvantitativ obalans mellan olika gener. Så en cancercell är alltså en cell som har för många av vissa gener och för få av andra. Och det är denna kombination som gör om cancercellen kan metastasera eller inte metastasera. Så här är alltså ett kvantitativt problem. Så kan vi kvantitera denna obalans så kan vi få väldigt mycket information om cancercellen. Vi har med olika typer av genetisk högupplösningsteknik, bland annat den som Magnus här berättade om, studerat ett antal olika tumörformer och försökt kartlägga genomet i de cancercellerna. Vi har då, vi kan sammanfatta det på följande sätt. Vi ser att vi har cancer av i princip två olika typer sett på ett ytligt sätt, alltså ett enkelt förenklat sätt, men kanske ändå väldigt viktigt. Dels cancer där huvudsakliga förändring är en mutation, en förändring som leder till en förändring i signalöverföringsmekanismen, det vill säga hur hormoner eller tillväxtfaktorer överför signaler till cancercellen. Det leder till att de delar sig och vi får en tumör. Men de cancerceller som har ett relativt stabilt genom, de har en låg risk att metastasera. Det går inte. Den andra typen av cancerceller som vi ser har ett mycket instabilt genom. Kromosomerna bryts som jag sa och rearrangeras och segregeras olika till dottercellerna. Och det leder i sin tur till att vi får en tumör, fler celler, men de uppvisar en hög risk till att metastasera. Så här alltså kan vi göra genom att mäta den obalans som finns mellan olika kromosomer, så kan vi alltså göra en riskbedömning, och det har stor betydelse för läkaren som ska säga, ska den här patienten behandlas med cellgifter eller ska det bara vara kirurgi eller ska det vara hormoner. Och en stor andel av våra tumörer är den tidigare typen, den lågmaligna typen, som idag tyvärr överbehandlas till stort besvär för patienten naturligtvis, överbehandlas i onödan och till stora kostnader för sjukvården. Så skulle vi kunna införa denna metod så har vi ett fast underlag för vårt beslutsfattande, cytostatika, kirurgi eller endokrin behandling. Vad vi helst vill ha är en metod, även om vi har gjort analyser med på isolerat DNA, så vill vi ha en metod som där vi kan göra någon sorts genetisk profil på enskilda celler. Det här är ett exempel på en provtagning som kallas finålspunktion som har existerat länge på Karolinska sjukhuset. Det är en patientvänlig metod där man får ut cellerna. Så skulle man kunna göra en detaljerad genetisk analys på varje enskild cell så skulle man vinna två saker. För det första skulle man kunna säga att det här är definitivt en cancercell, så det blir inte svart eller vitt. Va? Och det andra är att man kan få en preoperativ diagnos så man vet exakt hur man ska behandla den här patienten. Ett annat exempel är om man nu kommer att kunna identifiera cirkulerande celler i blodet, så kan man identifiera dem och säga att det här är en cancercell av den och den typen i framtidens tumördiagnostik. Vi använder oss av en teknik som vi känt sedan länge som kallas för fluorescens in situ hybridisering. Man har en fluorescerande prob, en liten bit av en gen som man märker med fluorescens. Den häller man sen på cellen. Och då binds den till sin plats i cellen genom en mekanism som kallas molekylär hybridisering. Och i sen fluorescensmikroskopet så kan man visualisera detta om man ser då två fluorescerande, här i cellkärnan, två fluorescerande punkter, den paternala och den maternala genen. Och de kan alltså kvantiteras en minut. I vår metod så har vi kombinerat de senaste landvinningarna i molekylär genetik, tredimensionell fluorescensmikroskopi och digital bildanalys. Och här ser vårt system ut, ett mikroskop, och det här är de färger som vi använder oss av, 6 kanaler. Och vi måste skanna provet i flera led.
Det här är våra färger då, det här ser vi cellkärnan och det här är de olika proberna. Så vi använder en prob, kan vara en färg eller en kombination av färger. Och på så sätt kan vi titta på många gener samtidigt i en och samma cellkärna. Så vi måste skanna preparatet på det här sättet, göra en tredimensionell bild av varje cellkärna, därför får fokaldjupet för varje fluorescerande punkt är väldigt litet. Och med det har vi alltså använt oss av bildanalys för att säga vad är en äkta signal, vad är en falsk signal och vad har den för spektral analys, det vill säga vad har den för färgkombination och vad är då för gen. Så med ledning av detta kan vi då se om den är aneuploid, det vill säga den har en förändrad kromosomsegregationsmekanism, eller den har en genamplifiering, flera kopior samma cell, den har tappat en kopia. Så vi kan alltså skaffa oss en specifik genetisk profil av varje enskild cancercell. Och detta är alltså har en stark potential. Så här ser det ut i verkligheten. Här har vi en cell med amplifierad, de röda punkterna, och deleterad, den gula. Så slutsatsen är det. Vi har skaffat oss en metodologisk bas för att kunna göra en genomisk profilanalys av enskilda celler. Och vi har här då en unik möjlighet att göra en radikal förbättring i den kliniska cancerdiagnostiken.